Jag ska här bestämma f av a plus 1 om f av x är lika med det här. Och vad betyder det här då? Jo, det här betyder att det här x-värdet är a plus 1. Så jag ska byta ut x med a plus 1 i den här funktionen. Så jag får då 3. Och så står det ett x här. Och det ska jag byta ut mot a plus 1. Så då får det bli en parentes a plus 1. Och så står det minus 2. Så då skriver jag minus 2. Sen multiplicerar jag in 3:an i parentesen. Så får jag 3a plus 3 gånger 1 som är 3 minus 2. 3 minus 2 det är 1. Så det här blir 3a plus 1.